Alltså det har varit typ 3 dagar sedan jag ställde ner på backen och jag kan fortfarande inte sluta bara kolla på jävla cool den här varenda gång jag kommer in i garaget. Som ni ser står jag och dagdrömmer lite grann. Så vi hade en HX50 men det dök tydligen inte, så att nu har vi en HX55 istället. Mer turbo lika med bättre turbo. Det har jag hört. Men det är inte det vi ska göra just nu egentligen. Jag tänkte bara att vi skulle kika lite grann på hur det blev. Det var ganska bra det där tycker jag. Helt klart godkänt. Så putsar vi av hörnen på de där bak lite grann också så att de är rundade. Jag har lite svets kvar att göra på undersidan på de här, men bilen är så jävla nära backen nu helt plötsligt så att jag väntar med det tills jag lyfter upp han igen. Och då kan man ju tänka sig att ja, men då är ju det här klart nu och inte riktigt så kul ska vi ha än. Så först och främst tänker jag nämna till er som förmodligen sitter och kliar sig i huvudet och undrar vart krängningshämmarna är. Well, den är där borta i hörnet och där kommer den fortsätta vara. Krängningshämmarna är fram på en driftbil. Sure, ifall du faktiskt är typ pro för våran del. De flesta krängningshämmare fram på originalbilar är oftast designad för att bilar ska understyra för att det är mycket säkrare. Och det är ju liksom lite bekämpa i syftet liksom. Så att vi skiter den helt enkelt. Så att git med den behöver vi inte. Fuck that. Och då har vi en sak kvar och det är ju styrväxeln. Just nu sitter hjulen där men de sitter inte ihop. Så att det blir halvtungt att styra. Eller jävligt lätt att styra beroende på hur man ser det. Så nästa steg nu. Och förmodligen slutet av den här videon. Så vidare inte här är en ny video. Vem vet, jag har ingen aning om vad som händer. Så vi ska sätta dit styrväxeln. Kroka på alla styrvinkelgrejer och så vidare. Så att vi kan testa vad max... max vad vi har för styrvinkel helt enkelt. Jag misstänker att det kommer ta i överallt faktiskt. Men det är klart, pratar vi om att det tar i typ alltså en centimeter eller något sånt där, fine, smacka på en spacer och sen då får det väl vara. Men behöver vi lite extra svängrum, då är det bara att börja kapa tills du får plats så vi kan använda allting som det är tänkt. Men ja, vi får väl se. Så att jag ska skruva dit styrväxeln. Nej, vänta. Jag ska skruva dit styrvinkelgrejerna först. Kika på det först. Sen ska vi sätta dit den. Och sen ska vi kolla hur illa det här styrningsproblemet är. Och sen ska vi kapa mer.
Så, nu sitter styrväxeln här. Vilket betyder att djuren sitter faktiskt ihop med varandra. Vilket det är coolt, det är framsteg. I alla fall, nu när djuren sitter ihop med styrväxeln så kan vi kolla närmare på nästa problem. Vilket är ifall man har ett styrvinkelkit som ger en massa styrvinkel. Då måste man tyvärr ha faktiskt plats åt att styra också. Vilket, om jag säger så här, jag misstänker att vi inte riktigt har plats för att styra. Så, om vi provar med att svänga. Ja, det blir vänster. Och nu tar vi ramen. Jag ser på, om vi kollar på den här, den har en liten flärp här och jag vet ungefär vart den ska vara när den bottnar, vilket inte är här i alla fall, det kan jag säga. Och vrider vi på den, och vrider den så vi svänger höger. Tar ni på insidan där och ännu en gång så vet jag att den här lilla flärpen på styrväxeln inte ska peka åt det där hållet. Vilket betyder att vi tar i både fram och bak innan vi kan riktigt använda all styrvinkel där. Och uppe på det här så har vi dessutom ett annat problem. De här färgarna, som sagt, både färger, hela djuren är fel med allt i princip. Det är inte vad vi ska använda. De här färgarna är typ ET47 eller något sånt här, vilket jag tror är original på E46er. Så fälgarna vi förmodligen kommer köra med eller vara runt ET30 någonting, så att de kommer ju komma ut himla mycket mera. Men det här är också 225R, vilket jag mest troligen tänker köra fram sen. Så att om vi kan hitta ett sätt att åtminstone matcha först insidan och sen utsidan till samma position som på den nya färgen, då skulle vi kunna använda de här och måtta på. Vilket, det finns ett fantastiskt verktyg för det, Will They Fit. De flesta av er känner till den här sidan. Då kan man slå in den gamla dimensionen och nya dimensionen och sen då kan man jämföra lite grann. Så till exempel kan vi se att om jag lägger en 5 mm spacer bakom den här färgen jag har, då är färgarna åtminstone i nivå med varandra på insidan. Det här gummit ballongar ut lite mer än den nya färgen, för att den nya färgen är bredare. Kan vi få den här färgen med det här däcket och gå fritt på insidan, då borde vi ha lite extra svängrum sen när vi byter till de färgerna vi faktiskt ska ha. Och sen kan jag i princip fortsätta lägga till spacers tills vi matchar utsidan. Och sen ifall utsidan går fritt med alla spacers, då vet vi att med rätt hjul så bör det gå fritt ändå. Det är bara positionen i bredd. Sen har vi också, som ni ser, diametern är lite mindre så att de sticker inte ut lika mycket överlag heller. Så att kortfattat, kan vi få de här färgerna med de här däckerna och gå fritt, då bör rimligtvis de nya också gå fritt. Så jag har tv-kockat lite grann på andra sidan för att se exakt vad som behövs. Så först och främst så saknas det någonting. Den här inneplåten, den hade jag bestämt mig redan innan för att den ska ryka, för den är helt oväsentlig. Och tar vi en titt, som sagt, nu tar jag det där hjul i på den här sidan. Och tar vi en titt här, där jag har gjort plats. Ser ni här? Ni kanske kan se här. Så har vi... Och jag kan säga så här, att den här, på den här sidan, alltså det är precis så att det går att snurra hjulet med max. Så att vi saknar ju typ 3 cm eller något sånt här. Så här fram fick vi kapa en liten bit av ramen. Och sen massera resten. Jag trodde jag inte att det skulle vara så långt ifrån, men tydligen. I bakkant syns det dåligt, men vi fick ta bort en typ en liten presskantsläppgrej. Och sen fick vi kraftigt massera in i skärmen. Nu är det precis så att den går fritt där inne också när man svänger fullt. Så jag tänkte, nu är det dags att bara spegelvända allt där. Tjup till den här sidan. Börja med att slänga bort den här plåten på insidan så vi får lite extra plats att se och arbeta och ljus och grejer och bra.
Och sen kapar vi lite grann ramen och sen då kapar vi lite grann där bak i ramen och sen då går vi lös lite grann med hammaren. Och sen då kan vi nog svänga fullt åt båda håll, vilket är very nice. Nu har vi kapa och banka så att nu kan det här hjulet svänga fullt åt det hållet. Snurra fortfarande. Det tar precis i, vilket som sagt, sen när vi får rätt gummi som har lite mindre diameter så tjänar vi lite extra plats. Då svänger vi åt andra hållet och samma sak där. Ta precis, jaha, den här bredd. Ta precis i. Precis. Och tar vi en titt här på ramen på den här sidan. Så det ser ut som att jag har kapat ut mer än vad jag gjort på andra sidan. Men ramarna är inte symmetrisk. Det är inte det att jag har kapat ut mer. Det är bara det att det var mer att kapa. Jag misstänker att andra sidan behövde ju plats för växellådan och grejer. Så att den är lite smalare i framkanter. Men som sagt, det här är ju helt fel hjul. Och det här var ju måttet till insidan det nya hjulet. Och nu har vi ju som sagt, det här är ju för att göra plats åt insidan. Så för att mäta utsidan. Då har jag en tjock spacer, en 25 eller något sånt här. Och ni såg ju på den där hjulkalkylatorn att om vi la dit den, eller jag tror jag visade det, men i alla fall. Lägger vi dit den, då hamnar utsidan på samma ställe som det nya hjulet. Och sen gör vi samma process igen. Vi svänger fullt åt ena hållet, ser vad det tar i, gör plats. Svänger fullt åt andra hållet, ser vad det tar i, gör plats. Eftersom jag gjorde det på andra sidan så vet jag att att svänga vänster, eller inåt med framhjulet. Jag menar, om hjulet hamnar längre ut, det finns liksom ingenting här. Så att, och det här hållet är fine. I bakkant dock. Här är ingenting fine. Ni kommer inte kunna se det för att det är alldeles för mörkt medan jag håller på. Men i princip hela det här upplysta området måste bankas. För det är nog, det är typ ett, syns inte på kameran, men det är typ ett litet väck här så att det går ut en centimeter. Och det handlar i princip om att bara banka den här biten platt igen. Eller platt, bara banka innan så att den inte sticker ut den här lilla biten. Inte speciellt komplicerat, men fruktansvärt jobbigt faktiskt. Den där hammaren blir jävligt tung efter man har svingat den 500 gånger. Så jag ska slänga på spacern så vi får ut hjulet åt rätt håll. Och sen märka upp lite grann så att vi bankas lite som möjligt. Och sen, ja, ger vi väl på den jäveln.
Jag var bara tvungen att hänga dit fronten och ställa ner den på backen igen så att jag kunde se hur det ser ut. Det ser ganska coolt ut. Jag tycker om att man kan se hjulen. Man kan se utsidan hjulet genom insidan motorutrymmet. Det är också ganska coolt när man kan se fjäderbenen genom hjulhuset. Nu är det lite mörkt, men det ser så sportigt ut. Än en gång, stort tack till Max Speeding Rods. Jag lämnar länk i description för dels just de här coilsen. Och som sagt, de har mycket grejer till BMW har jag märkt. Och mycket annat också. Så jag lämnar länk och sen lämnar jag våran rabattkod där. Så. Och det är ju som sagt som ganska tight, men jag kan faktiskt rulla den för hand, så att det är inte total katastrof. Och än en gång, det här är fel djur, fel allt i princip, så att förhoppningsvis blir det ingen värre än så här, utan det kan bara bli bättre, men det är svårt att säga om man inte har rätt grejer hemma och kolla med liksom. Så jag tänker säga att det här är faktiskt avslutat just nu. Jag tänker inte ens engagera mig och snygga till och lägga igen ramarna innan vi har fått hem rätt fälgar, utifall att jag har gjort bort mig, vilket inte är omöjligt. Och det behöver justeras mera för att det ska gå fritt. Och det är dumt att göra dubbeljobb. Så att vi väntar med det tills vi kan dubbelkolla med allting. Det betyder också att den här videon förmodligen är slut. Vilket jag tycker är ganska bra ställe att stanna på just nu. Det här är ju... Alltså det här är ju... Oh. Jag vill bara kolla på han. Är det konstigt eller? Och nästa steg är det som vi alla har väntat på, då vi faktiskt ska hänga i motor och låda. Och i vanliga fall så är det den jobbiga biten, men jag känner att efter alla hjulvinklar som ska peka rätt och märkliga fästen i osymmetriska ramar och barkar och skit, då och kapa ett stort hål i mitten av bilen och stoppa in motor, det är liksom långt ner på listan med problem. Men nog om det. Tack så mycket för att ni kollar. Jag ser att vi har många nya prenumeranter. Vilket jag kanske hade räknat med det här bygget. Men det är alltid kul när statistiken pekar uppåt liksom. Och som sagt, förutom Max Speeding Rods vill jag även tacka er som har varit inne på hemsidan. Sponsor med lite klistermärken emellanåt. Jag är faktiskt lite förvånad över hur många sponsorklistermärken som har sålts. Och det hjälper verkligen. Så det tackar vi för. Men tills nästa gång, se till att prenumerera och andra YouTube-klischéer och så vidare. Så hörs vi. Varför kapar du bara inte av hela ramen och bygger bärsbar fram?